Det är sol över blomstrande busken. Det är sol på den rödmalte dörr. Skönt jag finner det kär jag husker. Är det icke detsamma som förr? Selve huset är ännu detsamma. Det var där mina drömmar blev skatt. Gamla väggar som dammer en ramme. Om en tid som för alltid är tatt. Årets gång brakte växlande tider. Många gånger blev solskin till regn. Men lag glömt varje slite och plage. Jag står alltid i sollysets tegn. Det var dejligt i huset där hemma. Och jag tror alla människor förstår. Där finns minnen jag aldrig kan glömma.